Vem skulle du ringa och be om hjälp om du skulle behöva begrava en kropp? Kanske pappa. Må vel bli nesbø, da. Har ikke han peiling på det? Altså, tyvärr vet jeg exakt hvem. Det er en av mine nære venn. Hun har til og med sagt at hun kommer stille opp om noen ringer. Hun er veldig hjelpsom. I would call my best friend Hal and ask him to help me, because I think he's the only person who would. My best friend Charlotte, I think she'd be there for me. Jeg skulle ringa min hustru. Dessutom är hon väldigt bra i trädgårdslandet, så hon har stor kunskap om hur man gräver i jorden för att plantera saker oftast. Men det kan ju också röra sig om andra saker. Favoritmordvapnet? Herregud, vilken hemsk fråga egentligen. Nu för tiden så skjuts det väldigt mycket. Men jag gillar ändå kniv bättre. Det är liksom mera köttigt och blodigt och nära och ännu hemskare, om man kan säga det, om mord. Händerna. Psykisk misshandel är väl liksom ett fruktansvärt vapen. If you had a free pass to kill one person with no consequences, would you do it? Yes. Normalt så ville jeg svart nei, men i dag så er jeg litt mer usikker. Det er jo en, jeg skal ikke nevne navn, men det er en russisk president som ville ligge litt tynt an, tenker jeg. Oh wow, in a crime novel, how would you die? Wow, no one has ever asked me that before. I think poison would be quite dramatic and fun, I think. Yeah, definitely poison. In a really, really overdramatic way, I think. Possibly being crushed by a falling chandelier. What crimes have you committed? I'm an ex-police officer, I can't tell you that. Ingen. Jeg driver jo ikke med sånt, for jeg skriver om det.